Morsan skrev, det är släktmiddag vid fem. Ett problem, hur ska jag ta mig hem? Jag kan ta bilen, var där på ett ryck. Men jag vill ha lägre klimatavtryck. Jag kan åka tåget hem. Kostar bara 100 spänn. Jag kan åka tåget hem om jag bokar tidigt. Klockan var 2, tåget stannade då. Var stilla i kvart, undra vad som stod på. Jag frågar föran, han sa för all del. Det är veckans 18:e signalfel. Ni kan åka bussen hem. Ni kommer ändå fram till 5. Ni kan åka bussen hem. Det löser vi smidigt. Lovar den är här om 5. Ni kan åka bussen hem. Det löser vi smidigt. Stod på stationen tills solen gick ner. Ingen buss kommer, orkar snart inte mer. Frågar värdinnan och skriker och svär. Varför är du fortfarande här? Ni kan åka taxi hem. Kostar bara liv och län. Ni kan åka taxin hem. Det är mest olidligt.